Vi hoppar vidare. Lotta Borg Skoglund, var är du någonstans? Välkommen, där är du. Välkommen fram, Lotta. Ja, hej. Hej. Du är ju överläkare i psykiatri. Stämmer. Du håller till i Uppsala, docent på Uppsala universitet. Stämmer. Och hur länge har du varit där? I Uppsala har jag varit i 2-3 år innan dess Karolinska institutet. Just det. Mm. Vad är det som får dig att brinna för de här frågorna och vilja... Det ska jag berätta för dig snart. Ja, då ska jag inte prata för mycket om det. Okej. Okay. Du har skrivit ett antal populärvetenskapliga böcker om ADHD. Mm. Känner du igen en del av det som David pratade om? Nej, men otroligt mycket. Tack David och tack alla, Torkel och alla som har pratat tidigare. Ni gör mitt jobb nu lite lättare. Mm. Du har ju också specialiserat sig på utredning och behandling av det här med ADHD. Mm. Och särskilt med fokus då på biologiska könsskillnader. Mm. Både från egentligen liten ålder och upp genom livet. Hela livet. Ja, och det ska du bland annat prata om. Ja, det tänkte jag. Vet du vad? Du får ta den här och så läser du den. För det är facit till allt jag ska... Och så kan du ställa lite kluriga frågor. Men inte nu väl, för nu vill jag lyssna. Jag sitter här bredvid dig, Lotta, och lusläser. Nej, det ska jag inte göra. Lotta, scenen är din. Tack. Är det här blippen, tror vi? Ja, den berömda blippen. Annars så hjälper jag. Tack så väldigt mycket för äran att få komma hit och prata idag. Om det viktigaste jag vet. Jag hoppas att jag med de här 20 minuterna ska få er att också brinna lika starkt för de här frågorna. Frågorna om könsskillnader. Och frågorna om flickor och unga kvinnors rätt till psykisk hälsa. Och innan jag börjar så tror jag att jag ska ta och hoppa en bit tillbaka i tiden. Jag tänker att jag är i Tanzania. Året är 1997 någonstans och jag har sista året på min läkarutbildning på Karolinska fått möjligheten att få följa med Hans Rosling på kursen i global medicin dit. Vi vandrar runt där i några veckor ute på landsbygden. Vi inspekterar en hel del latriner, avloppssystem. Men vi är också i skolor. Vi är på mödravårdscentraler långt, långt, långt ute på landsbygden. Och det hände mycket roligt under de här veckorna. Jag fick lära mig massor. Men jag tror att det som är kvar i mig... Det är Hans ord som han trummade in i oss små studenter som följde som små ankor bakom honom så här i där han liksom spatserade med långa steg i sin, som han uttryckte det själv, chockbeige kakikostym. Den hade han jämt. Jag undrade, han måste ha haft flera och bytt med. Men han sa så här: om man vill påverka ett samhälle så ska man börja med flickorna och de unga kvinnorna. Man ska se till att flickor får möjlighet att utbilda sig. Och man ska se till att unga kvinnor får möjligheten att själva planera sin familjebildning. Och det där har stannat kvar i mig. Och så tänker ni kanske så här, men vad 17 har det här med ett land som Sverige att göra? Jo, men en hel del hoppas jag att vi kan komma överens om idag. För om ni är, som jag, födda på 70-talet eller kanske var unga på 70-talet, då var det så att ungefär var sjätte tjej blev mamma när hon fortfarande gick i högstadiet eller gymnasiet. Och 1970, i september 1970, så slogs dörrarna upp för Sveriges första ungdomsmottagning i Borlänge. Och vad gjorde de här ungdomsmottagningarna då? Jo, de här ungdomsmottagningarna har sedan 1970 envetet jobbat mot att alla tjejer och killar ska gratis kunna få fria råd om sin sexuella hälsa och fria preventivmedel. Och vad har det haft för effekt då? Jo, idag så är det faktiskt bara 2% av alla tjejer och unga kvinnor som blir mammor när de bara är tonåringar eller kanske nästan barn själva. Och det här arbetet tycker jag att vi som svenskar ska vara jättestolta över. Det här arbetet gör precis det som Hans Rosling tyckte att vi skulle göra. Nämligen ger flickorna en möjlighet att utbilda sig
Och när de skaffar familj, när vi skaffar familj, så har vi en möjlighet att leva ett friskt och jämställt liv. Så ungdomsmottagningen har alltid fascinerat mig. Och då gjorde jag en studie för 5-6 år sedan på just ungdomsmottagningar. Tittade på kopplingen mellan alkohol och droganvändande och sexuellt risktagande. Och jag hade gjort den där studien och den var jättespännande att göra. Och framförallt var den väldigt kul att göra, för det var otroligt kul att jobba med personalen och de här tjejerna och killarna som kom till ungdomsmottagningen. Därför att det man har lyckats med på ungdomsmottagningen, det är att vara attraktiv. Om man frågar ungdomar idag, var går ni helst? Och pratar med en vuxen. Så kommer ungdomsmottagningarna jättehögt. De är alltså lyckats mycket mer eller mycket bättre än vad jag som psykiatriker gör. För vi står inte jättehögt i kurs faktiskt. Man frågar ungdomar vad man vill gå och prata. Så jag tänkte, det här vill jag göra mer av. Och då ringde jag min gamla kompis Helena som hade gått vidare sedan läkarlinjen och blivit överläkare i gynekologi och docent på Karolinska institutet. Och så sa jag, kan inte vi ta en lunch? Helena, jag vill snacka om lite saker. Och så satte vi oss ute i på Danderyds sjukhus. Kommer du ihåg det, Helena? Helena är nämligen här. För att jag tänker leda i bevis att Helena hade fel och jag hade rätt. Och jag tycker att hon kan få vara här kanske för att försvara sig lite. Då, eventuellt. Men kommer du ihåg, Helena, vad vi pratade om den där soliga dagen i april för 5 år sedan? Kanske. Jag kommer ihåg det. Jag kommer ihåg det därför att det var så roligt att ha rätt. För att vi satt och pratade om och jag ville göra mer jobb på ungdomsmottagningarna. Och du sa så här, jag vet, men jag är så otroligt frustrerad just nu. Därför att det är en grupp av tjejer som jag träffar på ungdomsmottagningarna och på min gynekologimottagning som liksom inte gör som jag säger. Alltså, de verkar leva i sånt fruktansvärt kaos. De verkar inte bry sig om vad som händer imorgon. De liksom, så vi kommer överens om att de ska ta p-piller för att skydda sig mot att bli gravida. Och så kommer de tillbaka och så är de gravida och så måste de göra aborter. Och så säger de liksom att de inte tål p-piller. Eller så säger de att spiralen skaver, ta ut den. Och så säger Helena så här, som bara Helena kan säga så här. Och det är ju fel, för alla vet ju att man blir ju inte deprimerad av p-piller. Men när du berättade om det där och du berättade om din oro kring de här flickorna och du berättade om att de kom med sitt kaos och med sitt lidande och du berättade om liksom hur de kämpade för att någonstans bli omtyckta, bli älskade, bli accepterade och att de kunde komma ibland till och med och vara gravida och säga, men jag tror att det är det här barnet, det är den pusselbiten som saknas. Och du sa så här, att man blir så himla orolig, för visst finns det solskenshistorier, men ganska ofta ser det ju också så att en graviditet, en förlossning, amning, spädbarnstid, inte direkt är liksom det där kittet och energin kanske, som man behöver om man vill läka och växa. Och den omsorgen delade vi och så sa jag så här, men gud, det här låter ju jättemycket som de här tjejerna som jag träffar på min ADHD-mottagning. Undrar om vi träffar samma tjejer? Undrar om det är så att det är typ den här hjärnan som jag jobbar med typ hänger ihop med kroppen som du jobbar med? Och där började vi ju, eller hur? Och det som jag kommer leda i bevis idag, det är alltså att Helena hade fel. Jag tänker att Helena och jag träffar till exempel Emilia som säger att det är så otroligt mycket drama runt mig hela tiden. Jag får inte ihop mina känslor. Eller så träffar vi Anja som säger att jag tål inte p-piller. Och så säger Helena, det gör du visst det. Det var att all forskning idag visar att man blir inte deprimerad av p-piller. Nu vill Helena, ska jag vara lite snäll mot dig. För det som jag beundrar dig mest för, det är att du är en sån hederlig kollega och forskare. För det du gör, du står upp för det som är den bästa liksom, vetenskapen och kunskapen vi har idag. Och du är inte ett dugg rädd för att ompröva dina tankar, dina hypoteser, om det kommer ny fakta. Och vi blev jättenyfikna på det här, jag och Helena. Vi tänkte att det här är ju liksom en grupp tjejer som pratar så himla mycket om psykisk ohälsa idag ju. Och vi pratar ju så himla mycket om att det är just flickorna och de unga kvinnorna som mår så himla dåligt. Så vi tänkte att här kan vi nog kanske göra riktigt ordentlig nytta.
Det tänkte jag skryta lite med att vi gör idag. Men först så tänkte jag berätta vad jag utbildade då, kära Helena, i. Nämligen vad som händer här uppe på hjärnkontoret om man lever med en NPF-diagnos. Och tack David för din fina beskrivning av hur det är att kanske vara ett barn eller förälder till ett barn med autism. Och det vi jobbar med, jag tänker tack också Torgel kring den här beskrivningen av de kognitiva funktionerna. För jag tror att många av oss som jobbar med, eller forskar om de här frågorna idag, vi är inte superintresserade eller superimponerade av de här diagnoserna i sig. De är, precis som du säger David, jätteviktiga just för att de öppnar dörrar. De hjälper oss att prata om samma saker. Men om man pratar med ett gäng barn eller vuxna som lever med ADD, ADHD eller autism, alltså NPF-diagnoserna, då är de här diagnoserna väldigt mycket mer. Och framförallt är de väldigt mycket, liksom, är en människa väldigt mycket mer än en diagnos. Och pratar du med ganska många som lever med till exempel ADHD eller autism, så kommer de att säga så här: det är oerhört rörigt här uppe. Det är liksom som att jag har ingen som jobbar i mitt kontrolltorn här. Och då menar ju de här frontalloberna här. För här sitter ju de här exekutiva förmågorna. Och de känner att det är väldigt svårt att organisera sig, strukturera sig och liksom hålla koll på tiden och komma igång med saker i rätt tid och prioritera vad som behöver göras nu och vad som kan vänta till sen. Och det här är så fiffigt att de här processerna som vi idag vet så himla mycket om, när hjärnan funkar annorlunda, de kan vi också mäta. Så en grupp kommer säga att det är liksom så svårt att överblicka. Oj, allt ihopa. En annan grupp kommer säga att jag tycker det är svårt att reglera mig själv. Alltså det är så svårt att veta liksom hur mycket av någonting jag borde göra. Det är som Anja sa, jag har taskiservo i min volymknapp. Det är 0 eller 100. Och det gäller inte bara hyperaktivitet som alla pratar om när man har ADHD, utan det gäller att reglera mina energinivåer under dagen. Det gäller att reglera hunger och mättnad och vakenhet och sömn och känslor. Det blir liksom svårt för mig att kommunicera mina behov och bli bemött på rätt sätt. Sen kommer en stor grupp också faktiskt att berätta att det är som min hjärna är typ som en hårddisk utan virusfilter. Allt kommer in här. Allt som den här hjärnan, barnhjärnan, möter i skolan, allt som den möter på fotbollen, allt som den möter hela dagen går rakt in och är lika viktigt och tar upp lika mycket processutrymme i den här hårddisken. Man blir jättetrött. Det är otroligt svårt att veta vad man faktiskt ska fokusera på. Och inte nog med att omvärlden hela tiden bombar dig med massa intryck så här. Kroppen själv, din egen kropp gör ju det också. Vänta nu, de här kläderna känns. Det spänner i nacken. Det luktar konstigt överallt tycker jag. Det är väldigt ljust här. Eller de här ljuden, stör inte de dig, Fredrik? De här som hela tiden susar. Hela tiden. Och sen så kommer en grupp också att säga att det är som min hjärna inte har någon reläfunktion. Den vill liksom inte klicka över. Jag gör någonting, jag vet att jag måste börja med något annat. Men det går inte. Det här är så vansinnigt roligt. Eller, den vill liksom inte jacka ur mina tankespår. Det är som att min som hjärna blir förgiftad av alla negativa tankar och alla negativa saker jag har varit med om. Det förstör mina relationer. Jag vill inte sitta och gnaga det här. Gud vad Fredrik var. Var inte han väldigt otrevlig mot mig sist? Dissade inte han mig lite när jag gick upp här på scenen? Var han inte lite trevligare än då när David kom upp? Log han inte lite mer mot David? Det är skitjobbigt om jag inte kan jacka ur det nu. Det kommer störa när vi ska hänga sen och käka middag ihop. Jo. Eller hur? Och det här är ju det som försiggår i hjärnan. Beskriver många. Och det här är också det som gör att ADHD, ADD, autism kan se så himla olika ut hos olika personer. En liten sedelärande historia till. Emil och Emilia. För det här är en liten studie som jag tycker är så himla intressant. Och nu börjar vi komma in på det här med könsskillnaderna. En liten forskargrupp skriver en liten berättelse om en pojke som heter Emil. En pojke som heter Emil som har sån galopperande ADHD. Tänk er att ni ploppar in alla fördomar och tankar ni någonsin har hört om ADHD i en och samma berättelse.
Och så delar vi ut den här berättelsen till en grupp med läkare eller psykologer hos oss i sjukvården, en grupp med lärare, en grupp med föräldrar. Och så frågar vi er allihopa så här: hörni, Emil, han verkar ha det riktigt stökigt i skolan och i livet. Varför har han det, tror ni? Vad tror ni att ni svarar då? Om jag inte var född på 70-talet så hade jag haft mentimeterklappar nu. Det har jag inte, för jag litar inte på tekniken. Så nu får ni vara lika prestigelösa som jag och Helena är. Våga ha fel och säga så här: vad tror ni? Vad tror ni är det med Emil? Han kanske har ADHD. Ja. Det trodde alla. Okej, säger vi då. Han kanske har ADHD. Vad ska vi göra med Emil då? Ja, det finns ju, hallå, det finns ju ett protokoll för det här. Emil ska ju utredas och sen ska han medicineras. Det vet vi ju. Det är liksom inte min poäng med den här historien. Det är ju jättebra att vi hittar Emil. Vi har blivit så bra på att hitta Emil att vi i vissa lägen kanske hittar lite för många Emil. Men det är ett ämne för en annan föreläsning. Det är inte det jag vill säga, utan jag vill säga att vi tar den här historien och det enda vi ändrar på, det är namnet. Vi lägger två bokstäver och så säger vi Emilia. Läs samma, se samma scenario framför er. Och så går vi ut och frågar som en ny grupp med lärare, föräldrar och hälso- och sjukvårdspersonal. Vad tror ni att vi säger då? Varför har Emilia det så himla jobbigt? Ja, hormoner, någonting är det ju i alla fall. Vi kanske vill ha lite mer information. Är det någon annan som har någon tanke om varför Emilia inte får till det med kompisar och skolan och så? Psykisk ohälsa kan det vara, precis. Vad kan det vara mer? Jobbigt hemma. Alltså, hur är det med kompisarna egentligen här? Hon har ju liksom, och vad är det med Emilia? Varför har ni kollat hennes Instagramkonto? Har ni sett vad hon lägger ut? Så här jätteutmanande bilder. Så här. Varför söker hon så himla mycket bekräftelse? Undrar om hon har varit med om något? Undrar om hon kanske, kan det vara något trauma här? Vad gör vi med Emilia nu då när vi är så oroliga för henne? Vad tycker vi att Emilia ska få göra? Ja, hon måste ju gå och prata med någon, förstås. Hon måste ju gå och prata med skolkuratorn. Så det gör hon ett tag. Och sen om inte det hjälper, då, vad ska Emilia göra då då? BUP kanske, ja, precis. Där behöver hon kanske också prata med någon. Förstår ni vad jag vill komma med min otroligt överdrivna historia? Bra. Det är inget fel på att prata om känslor. Det ska Emil också få göra. Det är inte det jag vill säga. Det jag vill säga det är att vi verkar ta på oss glasögon som är ganska olika när vi möter en pojke eller när vi möter en flicka som kämpar i livet och i skolan. Vi tenderar att tolka och på så vis hantera flickors problem som om de är psykosociala. Och pojkarnas, de är då biologiska, medicinska och ska ha den typen av stöd. Så vad blir det då? Ja, men det blir ju då det som vi faktiskt ser i forskningen. Och det här är forskning och det här är fakta. De unga flickorna flyger under vår radar. De är osynliga barn. Men de har faktiskt också hyperaktivitet. De har också impulsivitet. Vi är inte bara vana vid att se hyperaktivitet och impulsivitet på det sättet riktigt. Det handlar om hyperaktivitet i känslolivet. Det handlar om en impulsivitet i prat och tal. Det handlar om tjejer som känner en enorm stress, en social utmattning. Och som har en sjunkande självkänsla. Det handlar om ett lågt självförtroende och det handlar om flickor som utsätts för mobbing. Tittar vi på pojkar i samma ålder så förekommer mobbning absolut. Och pojkar med ADHD är ungefär lika ofta mobbare som att de blir mobbade. I fallet med flickorna nästan alltid så att det är de som är de utsatta. Och de här unga tjejerna då, de här små flickorna, de växer ju upp till unga kvinnor med ADHD. Eftersom de neuropsykiatriska funktionsnedsättningarna oftast inte växer bort. De kan ta sig lite olika uttryck i olika delar av livet. Faktiskt ser ganska olika ut hos en och samma tjej. Och om vi har de osynliga flickorna som paroll för de små flickorna så är liksom parollen för unga kvinnor med ADHD samsjuklighet och risker. För nu, om vi inte såg de små flickorna, då står de här tonårstjejerna mitt framför näsan på oss. De är inte tysta. De syns, de hörs och
som det skulle visa sig när vi fick vårt första dataset till den senaste gruppen av studier som jag ska berätta om snart. Helena ringer mig. Lotta, har du sett? Så jag säger, nu har hennes hund blivit överkörd. Alltså någonting har allvarligt hänt här i familjen. För Helena var så upprörd. Så, har du sett hur dåligt de här tjejerna mår? Kommer du ihåg det? Mm. Ja. Och då sa jag, ja, det är ju så här. Det är så här jag känner de här flickorna med ADHD. De kommer till oss med depression, med ångest, med ätstörningar. De kommer med skadligt bruk och beroende. De kommer för att de har hamnat i situationer där de har blivit traumatiserade. Det är precis som du sa, Helena. Det är som att när man har så låg självkänsla och man mår så dåligt och man känner att man inte passar in, då i värsta fall så blir man liksom, man låter liksom nästan vem som helst göra vad som helst med en. Och det som vi tittar på och det som vi började prata om, just den här specifika utmaningen för unga kvinnor och tonårstjejer med ADHD, det sexuella risktagandet och resultatet, tonårsfödslar. Och faktum är att även vi i psykiatrin har börjat fatta att det är skillnad på tjejer och killar och kvinnor och män. Det fattade ju våra kollegor i kardiologerna för typ 30 år sedan. Att man kan ju inte liksom behandla hjärtinfarkt på samma sätt om en kvinna kommer in eller om en man kommer in. Det skulle nog inte gå hem på någon, tror jag, universitetsklinik eller något sjukhus överhuvudtaget längre. Därför att då kommer vi missa hjärtinfarkten hos kvinnorna. För det är lite andra symptom. Kanske kommer en annan ålder. Det är biologiska skillnader som gör att vi måste ha en lite annan tolkningsmall när vi tar emot kvinnor som vi misstänker, eller män där vi misstänker hjärtinfarkt. Nu har vi börjat fatta det. Vi har fattat att Emilia, hon har en ökad känsla av stress. Hon har en ökad risk att drabbas av depression, att få ångest, att återfalla i hetsätningsproblematik, att drabbas av allvarliga hjärnsjukdomar som psykos och mani om hon har en bipolär sjukdom till exempel, och faktiskt en ökad suicidrisk direkt kopplat till sin menscykel. Ändå är det nästan ingen som frågar Emilia om hennes hormonella status när hon söker vård eller söker vår hjälp för psykisk ohälsa. Så kan vi ju inte ha det. Då måste vi flytta oss från den här, och då får jag gå i skola hos Helena och då får hon berätta för mig hur det här med hormoner funkar. För det är ju faktiskt så att flickor och pojkar, kvinnor och män är liksom två varianter av samma art. Det är så. Vi har två olika könshormonsystem som kickar igång någonstans innan puberteten. Och sen lever vi ganska olika hormonella liv. Vi kvinnor, vi lever ett ganska lång del, en ganska stor del av vårt liv i en ganska dramatisk hormonell omvälvande värld. Och det här måste man ha koll på. Och det är inte så svårt som man tror. Eller det är så svårt som man tror. Eller det är så svårt som det låter. Men man kan ha bra kollegor som hela tiden förklarar för en. Och man hela tiden kan ringa och fråga. Och då är det så här att Helena säger att de första två veckorna i en menscykel, det är en period när kroppen förbereder sig för att ta emot en graviditet. Då ökar östrogennivåerna. Och dag 14 så har de här östrogennivåerna gjort att ett ägg har mognat fram som plopp. Frisätts i en ägglossning. Och den här äggblåsan som blir kvar, den börjar att producera ett helt annat hormon som heter progesteron. Och hjärnan är liksom fullproppad med hormonreceptorer. Så att tänka liksom att det här inte skulle spela någon roll för hur vi tjejer och kvinnor mår och fungerar, det är, får man säga att det är hål i huvudet, kanske. Men det är faktiskt. Och det här har ju flickor och kvinnor sagt i alla år. Men då är det liksom inte riktigt lika, tror jag, tungt. Vi har anledning att lyssna på det här. Därför att vår första studie visar att i Region Stockholm så kommer Emilia att få sin ADHD-diagnos 4 år senare än Emil. Hon kommer vara 19 år, han kommer vara 14. Det är formativa, oerhört viktiga år. Där, som Helena och jag såg i vårt material, Emilia
åker runt som en flipperkula i vårt hälso- och sjukvårdssystem. Ett enormt lidande för Emilia, ett enormt lidande och frustration för hennes nära och kära och oerhört kostsamt för oss som samhälle. Det här var lite spännande, för nu slutade min presentation och det var inte riktigt planen. Så jag får fortsätta utan nästa bild. Som tur är så har jag kollat på de här bilderna 1000 gånger innan idag. Så i vår nästa studie så tittade vi på det här som Anja sa och som Helena inte trodde på, nämligen att man kunde bli deprimerad av hormonella preventivmedel. Att våra tjejer med ADHD upplevde att de inte tålde hormoner. Och vad hittade vi där då? Jo, vi hittade ju faktiskt att Anja och Emilia hade rätt. Och jag hade rätt och Helena hade fel. Bara genom att du har ADHD kommer du ha 5 gånger ökad risk att drabbas av depression. Om du använder vanliga första linjens preventivmedel som skrivs ut till alla. Det här fantastiska jobbet som vi gör på ungdomsmottagningarna. Alltså behöver vi mycket mer kunskap för att kunna ge rätt råd till Anja. Våra studier visar också att Anja bara genom att ha ADHD kommer att ha 6 gånger ökad risk att föda barn när hon är tonåring. 6 gånger ökad risk i det här fantastiska landet Sverige som har gått från 15% tonårsfödslar till internationellt sett oerhört låga 2%. Det tycker jag är värt att tänka på. Så hur får vi ihop allt det här nu då, Helena? Vad ska vi göra? Och vad behöver man liksom veta för att kunna ge flickor och kvinnor bästa möjliga chanser till ett jämställt liv med god psykisk och kroppslig hälsa? Jag tror att vi behöver tänka på att det finns biologiska och sociala förväntningar på vad som är en typisk tjej och en typisk kille. Jag tror att vi behöver tänka på att hjärnan och kroppen faktiskt hänger ihop. Jag tror att vi måste göra mer av det som jag hoppas att, som jag vet att vi gör på ungdomsmottagningarna och som gör det så himla roligt att jobba på ungdomsmottagningarna, nämligen att man bryter ner lite sån här stuprör. Man struntar liksom lite i om du jobbar i kommunen och du jobbar i regionen. Vi jobbar för de här ungdomarna. Och jag tänker att jag gärna liksom dammar av den här mannen i chockbeige kaki overall från Tanzania. Och tänker att jag tror att hans ord fortfarande är väldigt, väldigt, väldigt relevanta för oss. Om vi menar allvar med att vi vill ge alla barn och ungdomar möjlighet att leva med god psykisk hälsa. Och om vi tittar på de rapporterna som kommer idag så är det ju flickor och kvinnor. Det är ju de som står ut. Där den psykiska ohälsan ökar. Där stressen, ångesten och den psykiska ohälsan ökar. Så då får jag sluta med, tror jag, och citera Hans Roslund och säga så här: vill ett samhälle på allvar förbättras? Då ska vi satsa på flickorna och på de unga kvinnorna. Och med det så tror jag att jag säger tack. Och hoppas på att du har lite kluriga frågor till mig kanske. Tack Lotta! Ja. Tack. Vill du sitta? Mm. Tack! Ja. Som du säger, Sverige 2023. Ja, men är det inte lite nyttigt? Och jag sitter ju liksom inte här och säger, jag tror inte att Helena gör det heller, att vi är så bättre än någon annan. Det här får man ju bara syn på. Och där får man jobba med, tycker jag, varje dag. Att inte falla ner i de här gamla hjulspåren som vi har lärt oss att tänka i. Ja, men jag tror inte att jag är ensam så går omkring och tror att vi är bäst i Sverige. Och tycker att allt är väldigt fridafritt. Det är jättebra. Vi ska vara superstolta, som jag sa. Vi har massor som vi ska vara superstolta över. Och lever man i ett sånt bra samhälle som vi gör, då finns det ju verkligen, liksom, då har man ju också kraften, tycker jag, att kraftsamla kring de frågorna som fortfarande, där det fortfarande brinner lite.
Jag är uppväxt med på 70-talet med en brorsa och massa killkompisar och hej och hå. Och när vi då träffade tjejer som är lite av det som du beskriver, så var det ju, vi var liksom lite truliga och spelade innebandy och så. Och så mötte man tjejer och kanske fick sin första tjej som grät och skrek och utagerade. Och så kille, så hade man ingen aning om hur man skulle agera på det där. Och så tänker jag, i efterhand kan jag tänka så här, men herregud, det var ett sätt för kvinnor, för tjejer att träna. För nu när det blir konflikter som vuxen så vet ju tjejer hur man ska agera, hur man ska utagera, reagera, hur man kan bli arg, hur man kan bli ledsen. Och vi killar går fortfarande som musslor och bara, vad fan gör du? Har du mens eller i bästa fall? Så någonstans finns det liksom något positivt i det här, tänker jag också. Ja, men det, känslor är ju oerhört viktiga budbärare. Budbärare av så fantastiskt mycket viktig information. Dock måste vi erkänna att den informationen är ofta ganska osorterad. Vi behöver ju liksom den här, vi behöver ju det här kontrolltornet här framme. Vi behöver ju en massa funktioner för att vi ska kunna dels känna igen våra känslor. Upps, det där var en känsla. Vad vill den säga mig? Om jag bara släpper fram den nu, vad kommer hända då? Då kommer de här killarna sitta där som fågelholkar kanske. Jag verkar behöva liksom hantera den här känslan på något sätt och sen kommunicera den till min omgivning så att jag kan få mina behov tillgodosedda. Det är ju en ganska stor del av den här fantastiska pjäsen, tycker jag, håller på med hela dagarna. Och där tror jag också, precis som du, att tjejerna har en liten fördel. Att vi har liksom det finns ett större liksom, acceptans också. Så det här med könsskillnad, jag tycker det går åt båda hållen. Det är ju lika viktigt för våra pojkar, eller hur? Att de får rätt förutsättningar och att vi inte utgår ifrån att tjejer har känslor och killar håller tyst. Exakt. Åtminstone för ett par år sedan så var det i runda tal 70 000 personer i Sverige som blev sjukskrivna på grund av stressrelaterad psykisk ohälsa. Och de var 75% kvinnor. Och även när man talar om utmattningssyndrom, som också är vanligt, så är det fler kvinnor. Kan man koppla det direkt till att det är färre kvinnor, tjejer som diagnostiseras? Att det går... Om vi tittar på våra data så är det ju ungefär så vi tänker. Att det går runt en massa tjejer här med en diagnos som ingen ser. Man får inte rätt hjälp, man får inte rätt stöd. Och sen så kommer man till en viss gräns. Kanske när man själv får barn. Kanske när det ställs så stora krav på en att man inte längre håller ihop. Och så säckar man ihop i psykisk ohälsa eller stressrelaterade svårigheter. Men jag tänker också att vi har så himla mycket att lära oss om hormonerna. Jag tänker många av de flickorna och kvinnorna som Helena och jag träffar, och jag skulle nog inte säga att det var så stor skillnad på mig när jag var 14 eller 24 eller 44. Det här med hormoner, det verkar vara någonting som bara kommer. Man fattar liksom efteråt att aha, det var nog därför jag var så himla mörk i sinnet. Det var nog därför det blev så himla stökigt och så mycket konflikter. Och sen så är det som att det här bara spelar upp sig månad efter månad efter månad, och så är det liksom inte så viktigt. Och jag tänker att en stor del här handlar ju inte om att vi kanske ska ändra så mycket på oss kvinnor, utan bara liksom lära känna oss själva och förstå att hormoner är otroligt viktiga för hur vi mår och hur vi fungerar. Jag tror att det första steget är liksom nästan det största och viktigaste. Och att det liksom finns en massa receptorer här inne som såklart reagerar på var vi är i vår menscykel. Det är inte rocket science. Kan du avslutningsvis bara ge oss tankar kring hur kan man som privatperson, hur kan man som samhälle, hur kan man som skola stötta då? För att underlätta och... Ja, men som förälder tänker jag, och nära, då tänker jag liksom att David har gett jättemånga bra råd. Man kan se och man kan lyssna på de här flickorna. För ofta har de här flickorna försökt att säga till oss och berätta för oss att de har det jättetufft. Och vi säger bara, nej men du som är så himla duktig. Och om vi ska titta på forskningen så är det så att vi ska lyssna på flickorna och föräldrarna. För de ser och upplever det här först. Och omgivningen, kanske vi i psykiatrin, kanske skolan, har mycket svårare att se att det här är en flicka som faktiskt kämpar jättemycket. Och det här kommer liksom inte gå i längden om inte hon får rätt förutsättningar för att klara skolan eller klara livet. Så det tänker jag är, vi ska lyssna på flickorna, vi ska lyssna på föräldrarna. I skolan kan man ju göra ett kunskapslyft
tycker jag. Jag tycker att vi ska intressera oss mycket mer för vad som händer här. Också när vi jobbar med barn i skolan. Att det här är liksom inte isolerade kärl, utan man har, vi måste liksom alla som jobbar med, om de här, liksom kring de här frågorna måste stå på samma kunskapsbas. Det finns som nästan få områden, tycker jag, som det är så otroligt mycket tyckande. Torkel, du var inne på det också. Det är otroligt mycket tyckande här. Men det finns ju faktiskt någon form av gemensam kunskapsbotten här. Och om vi klarar av allihopa liksom bottna i den, så tror jag att vi kan stötta flickorna jättemycket bättre bara där. Tack så mycket, Lotta. Tack. Du ska också få en blomma. Ja. Jag kom på nu att jag har inte gett Torkel någon blomma, och det har ingenting med diskriminering eller könsskillnad att göra, utan det är klart att han ska få det också. Men tack så mycket, Lotta. Tack.